Der Schläfer, okay. Oh, warte, eine Lole. Dann komme. Mal. Nee. Hier mehr Kontrolle. Eine Brille. Machen. Ja. Loot. Dann auch. So they had the open, man. I must say that was just the face. Men det känns att du skulle ta 20 stycken äpple eller så äpple eller svamp eller wow. Det är typ popsten. Det finns massa äpplen här borta. Antingen är det för... Jävlar vad viktig. En lila eller en ljusare. Okej. Okay. Det här är shields. Bäst. Nej. Inte så värst. Ja, vi kan få 50 stycken. Hittar jag en slåpjuice? Nej. Det finns äpplen med. Okej. Kymmer lite hunden. Ja, det är helt enkelt fast.
akta dig för bönderna. Borde få. Här var det inte luset. Det finns en Epic Farm och sånt. Jag kör fan med LMG liksom. Eller fast nej, jag tar den. Du kan få några skott. Mycket mer uppgång. Skott. Nej. Jag ser. Bara se. Gör. Bäst. Fan tog du då? Eller hur? Jag ser ett asbål ut. Ja. Ganska. Rätt så. Men det finns något kvar här. Ja. Jag har långt för att... Inte att vi ska ta den, men det kan jag bara... Du har det, eller har du inte? Ja, okej. Ja, så har du... Ja. Nej, det har jag inte. Ja. Nej, men... Jag ska nog sätta på lite kaffe snart. Jag kan nog fan halv två bussar nu. Dampa bussar. Den moderna för jag för det här så... Oj. Chilla lite. Ja, de dampar rötter.
Ja, du dampade jag lite, fan inte. Vad fan han stod där? Ja, jag vet. Träffar. Ja, det är jävligt bra. Bra pusha. Ja, något. Han är ner, han är ner. Så. Han är nog ute någonstans. Bort där, vi är där så. Men det var lite wack, ja. Men anta inte för mycket. Men, åh. Vacken. Det här wacket. Ja. Yeah. Nej, det vet man aldrig. Kik M-land. Ja, det är 2-2 sen. Det finns risk för det, vet du. Ja, bäst. Ja, de här blåsar, det håller på. Jag vet inte vad de är. Jag vet inte om de är sådana också. Pusha. Ta en lång fram. Hänga. Nej, det är inte det. Det är inte det. Men varför fuck är jag alltid där? Ja, han går på resten.